vet och han vet. Kolla. Hej. Oj, nu är det lite lugnare. Det har varit det, eller? Vad var det? Vad var det? Vad var det? Ja, vad var det? Titta på svansen. Ja, vad var det för något? Och så ska de alltid stjäla kattmat där och liksom. Ja, vildsvin är inte roliga. Nej, de är inte det. Är du trött redan? Vad är detta? Nej. Vad var det? Vad var det? Vad var det? Vad är det för någonting? Ja. Det är så svart och det syns inte i sökaren. Det syns ju inte, gumman. Kolla på den nu då. Hej, baby. Ska du ha mat? Va? Kom lite godis. Kom då. Lilla gossan. Vad det går. Jag ska filma från syns inte. Nej, men vi kan inte. Åh, vad duktig du var. Vad duktig du var. Ja, vad duktig. Vad var det? Ja, vad var det? Vad var det? Ja. Vad var det? Var ska du? Va? Var ska du någonstans? Nej, nej. Vad tar du? TV? Va? Ja. Ja, fin TV. Ska du hoppa ner där, TV? Är du tillräckligt nu då? Ja. Ja, Den där, ja. Hon är så försiktig, TV. Ändå. Fast man får ta vid valda tillfällen när hon inte är för bitig. Så, vi går ner nu då. Så. Hej. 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 Oj, här är TV. Hej.